huvudet. Ja, ni håller ner huvudet. Ja, ja. Klipp över axeln, klipp över axeln. Klipp över axeln, precis. Hippan. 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 Ja. Sida till sida och hippan. Tajta, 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 tajta. Sparka till och sitta. Sparka till på ena benet. Ja, kom igen. Upp, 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 upp. Du vet inte. Jobba andehook sen, försök ta andehooken, upp och rygg. Tajta till. Du behöver inte gå till stängar, du kan ta halvgar också, Danne. Kom upp, Danne, kom upp. Danne, hippan slå. Hippan. Hippan slå. Ja, ja. Och sen. Ja, precis. Och sen så jobbar du, fan sätter du ut armen, då har du kimonan där också. Ja, lås upp! Lås upp! Zombie! Zombie! New York! In armbågen också. 2 minuter. Alltid! Ja! Hippan! Upp ordentligt. Kom igen. Upp. Upp, ja. Och sen när armen kommer ut så attackerar den. Eller nacken också. 1 minut, Danne. Kom igen nu. Klipp över axeln. Armarna framme, klipp över axeln. Det går inte bara att driva över benet så där. Det kan vi glömma. Bra! Det är bra den där. Ser du igenom? 30 sekunder. Ta armen. Gå bara på någonting där. Det gör ingenting. Det bara gå. Lockdown, lockdown. Det var 10 sekunder, Danne. Få inte panik.